välkomna till våran andra video. Och vet du igen, vi släpper inte nu på Halloween. Men jag har klätt ut mig till Harry Potter. Min mamma har klätt ut en häxa, min lillebror till någon annan trollkarl. En läskig trollkarl. Gammal, han är... Den här gången så är det tema Halloween. Samuel, vill du berätta vad du har klätt ut dig till? Harry Potter. Harry Potter? Och du är? Trollkarl Monsieur. Okej, och jag är utklädd till mamma häxa med mina två trollkarlspojkar. Och jag tänkte bara visa er hur man enkelt kan sminka sig alla tre med samma produkter. För jag vet att man kanske inte införskaffa sig nytt smink till alla luckor som man gör under Halloween. Och då är det enkelt för dig som mamma att använda samma makeup du har tänkt göra på dig själv. Eller pappa. Ja, eller pappa. Vissa pappor sminkar ju. Ja. Vissa killar gör ju det. Ja, vissa killar sminkar sig. Eller, och då använda samma produkter till alla. Så jag har använt samma produkter för att göra Harry Potter-ärret och Joels läskiga, sotiga ögon. Så om ni vill se hur vi gjorde de här tre snabba, enkla Halloween-luckor, så fortsätt att titta. Ska du trolla bort dem nu med ditt trollspö? Mm. Men jag med. Och du också. Kör då. Ett, två... Så vi börjar med mammalucken och jag applicerar 24/7 Glide On Eye Pencil som är en ögonkajal från Urban Decay. Och jag använder färgen Perversion som är en trippel svart färg. Och jag använder den som en krämskugga så jag suddar ut den med en borste och behåller den mesta färgen på locket. Sen fixerar jag den här sotningen med en singelskugga från Urban Decay som heter Blackout. Så för er som är ute efter en bra svart skugga så kan jag varmt rekommendera den här. Sen applicerar jag kajalen under ögat också och suddar ut det så att det går ihop med det vi har gjort ovanpå. Men för att ge den här looken lite mer rolig effekt så använder jag Heavy Metal Glitter Gel i Disco Daydream från Urban Decay. Och det är en silver glittergelé. Och sen så använder jag skuggan igen för att skissa ut en halvmåne på pannan. Och sen använder jag en flytande eyeliner från Urban Decay. Och det är för att skapa lite mer djup så att det ser mer tecknat ut. Och sen så ska vi fixa ett par häxläppar. Och då använder jag faktiskt konstigt nog en läpppenna från Urban Decay som heter Hex, som är vattenfast. Och sen så ett läppstift som heter Disturbed. Och det är verkligen så här vinrött, Halloween, passar även bra till julsäsongen. Och sen vill jag fixera min häxlook så jag applicerar All Nighter Setting Spray. Och här har ni ett alternativ på mer enklare häxa. Känner ni för att vara lite mer vågade och testa experimentera mer så kommer jag lägga till lite små detaljer på ansiktet. Så jag använder den här flytande eyelinern och ritar lite fröknar, stjärnor, halvmånar. Det behöver inte vara så perfekt, det är ingen som ska stirra så nära på en. Och så lägger jag till lite mer rouge och även rouge på näsan och väldigt mycket highlighter för att ge lite mer häftig effekt. Och sen ett streck vid läppen. Så det kändes lite mer avancerat, men det är inte så avancerat, men det ser väldigt coolt ut. Och nu går vi över till Harry Potter Samuel. Och jag använder samma produkter som på mig själv på barnen, så det behöver inte vara teatersmink. Och jag använder läpppennan och jag har gjort rent den såklart. Och börjar skissa ut Samuels R och sen så använder jag svarta singelskuggan och suddar ut pennan lite grann och gör den mörkare. Samuel är jätteexalterad som ni ser. Och sen använder jag en lite mindre pensel och fyller i med svarta skuggan så att det ska se ut som att ärret sjunker in i huden. Och för ännu mer effekt så använder jag lite liquid eyeliner också. Så ser ni, wow, vilket ärr. Och han är så nöjd med sitt ärr. Det är inte ens en hel sminkning och han var så nöjd. Sen har vi Lilleman. Han fick lite mer smink. Han ville ha sotade ögon och det var inte enkelt för hans ögon darrade och han tyckte inte det var bekvämt. Så jag använde den här singelskuggan på honom också. Och under ögat var jättejobbigt. Och sen gjorde vi ärret med läpppennan och lite svart skugga i mitten för att det skulle se mera realistiskt ut. Och sen var han klar. Så att alla produkter mamman använde kunde barnen också använda. Så ni behöver inte införskaffa er massa dyrt smink, använder ni hemma. Och ni ser, han är ju så nöjd. Tack så mycket för att du tittade och ha en trevlig Halloween.